försäkringskassan. Vad fan ska jag ringa dem för? Helt jävla hopplöst. De här jävla telefonkurorna. Jag blev sjuk i huvudet. Bokstavligt hållet. Det är plats nummer 1 i kön. Ja, jag vet. Samma jävla köring är det också som låter. Överallt var man en ring och så är det samma jävla köring. Han blir knep i huvudet. Ja, hallå. Mitt namn är Jeff Hjältberg. Jag har lite problem. Lite, det är jävligt med faktiskt. Ja, jag har snackat lite med SUS. Och de sa att jag skulle ringa till er. Jag har lite problem med pengar. Ja, jag skulle behöva lite ersättningar och vad fan det nu heter. Ja. Inskriven på arbetsmedlingen. Nej, alltså jag har jobbat på Samhall. Men jag står upp här därifrån. Det är jävla folk där. Se ett jävla skitföretag för jävlen. Om du blir av med ditt jobb, börjar fan inte jobba på Samhall, för då går du till helvete. Ja, okej, ni vet om det. Ja, precis. Det är fruktansvärt jävla ställe. Så att, ja, nej, men det senaste jag jobbade, det var faktiskt där. Och ja, jag har inte haft, även om jag har varit jobbat och även om jag har varit sjukskriven, så har jag fan inte kunnat överleva. Alltså, jag har fått miljoner papper för fan. Sådana jävla räkningar och skit. Och påminnelser och hit och dit och hyror och fan. Och jag har inte kunnat betala ett skit. Vad har jag gjort med det? Jag har rivit i sönder och slängt i papperskorgen. Jag kan fan inte göra någonting åt det. Va? Nej. Ska man inte göra det? Ja, vad fan, jag kan inte betala skiten. Okay, vad ska jag göra då? Ska jag låta det stå här? Va? Ja, men... Nej, men jag skulle verkligen behöva lite hjälp för jävelin. Va? Ska jag ringa arbetsförmedlingen? Jaha. Ska jag ringa till dem först? Varför sa då SUS att jag skulle ringa till er? Nej, det vet inte jag heller. Ja, okej. Okay. Ja, då får jag väl göra det. Alltså, är det konstigt, man? Har depression och ångest? Detta är fruktansvärt. Fattar du det? Ja. Ja, det är jävla mög. Jag får ringa till dem då. Ja, ha det bra så länge. Hej, svejs. Dra åt helvete. Ja, det här är ju fan. Den börjar ta slut. Jag får visa häften i några dagar, men i alla fall. Att pengar ska betyda så jävla mig. Ja, ta den sista supen. Eller sup, det är ju jävla sidor. Men skit i det. Ja. Ja, jag får gå ner till den där idioten Kent Svenny. Kan inte lämna han fri. Fan vad det är kult att du är så. Det är fan minusgrader. Jag hoppas fan vi får mig ut och dunka brännvinarna så vet ni fan hur det här ska gå. Jävla livet.